Albert. Hej. Är det kul? Ja, vad leker du med? Aquaman. Aquaman? Ja. Mr. Freeze. Filmar du? Ja. Jag trodde du skulle ta bil. Göra. Jag trodde du skulle ta bil. Det där var pinsamt. Nu har det ena tåget nästan hunnit fatt än. Nej, jag ska stanna det ena. Ja, men ska de krocka nu? Nej! Nej! Nej, de kan inte krocka. Jo! Nej, det vill jag inte. Jo! Nej, det vill jag inte. Jo! Nej, men du. Den ska stanna där. Kan du gå och snurra på den där borta? Ah, det var precis i sista. Sista sekunden. Där ligger Mr. Freeze. Oj. Han ramlade ner från helikoptern sen. Sluta! Okej. Men slå mig dessutom på Lilton. Aj då. Sluta! Filma! Ja. Jag ska filma flygplatsen istället.